Hej, är det du som är Peggy? Ja, Peggy. Hej, Peggy. Hej, Peggy. Och du heter? Vad heter du? Ja. Nej, han där. Sally. Sally. Hej, Sally. Och vad heter han den äldsta? Abbe. Hej, Abbe. Hej, Abbe. Hur gammal är du? 12 och ett halvt. Och Sally är? Hon är bara ett. Ett. Är du ett år, Sally? Peggy? Är du Peggy? Ja, det är Peggy. Hon är Peggy. 9. Hej, Peggy. Peggy? Ja, hon är inte intresserad längre. Okej. Okay. Begränsat intresse.